Kära användare på powergamer.se. Powergamers Game of the Year Awards 2014 har nått sitt slut. Och efter att ha lyft fram oerhört många bra spel i flertalet intressanta kategorier, är det till slut dags att rikta blickarna mot scenen för att möta årets bästa spel, år 2014. Minns tillbaka på spelåret 2014 tillsammans med oss, när vi berättar för er att de nominerade för bästa spel är Dragon Age Inquisition. The only one who escaped a blast that killed thousands. And Super Smash Brothers Wii U. Wolfenstein: The New Order. Bayonetta 2. Och Dark Souls 2. Bästa spel år 2014 är Bayonetta 2. År 2014 blir spelåret då en exklusiv Wii U-titel är den absolut bästa actionspelsupplevelsen vi har sett i år. Och på många, många där innan. Platinum Games lyckades göra allt rätt när man valde att optimera Bayonetta 2 för Nintendos hemmakonsol och göra det till en spelupplevelse i full pott. Sanslöst bra action, storslagna karaktärer och bossfighter vi kommer känna ända in i 2015 är bara en del av det som Bayonetta 2 gav spelare världen över. Har du inte redan fått chans på att testa denna titel, så är det dags att göra det nu. För Bayonetta 2 är det bästa spelet år 2014. Andreas Wick. Daniel Gren. Game of the Year Awards 2014 och kategorin är årets bästa spel. Yes. Som är... Bayonetta 2. Som vi även ser här. Som precis. Du spelar just nu faktiskt. Ja. Vi tänkte visa lite. Det var rätt roligt faktiskt. För att när jag satt igång och började spela Bayonetta 2. Nu från den här videon, va. Mm. Så. Du vet alltid när man väljer så här ett spel. Liksom, vi går tillsammans och väljer det här varje årets spel. Ja. Så får man alltid sån här ångest efteråt. Liksom. Man börjar alltid tvila på sig själv. Nej, men skulle man inte, eller va? Eller? Ja, men så är det, för att de fem som blir nominerade är ju oftast lika bra på ett sätt. Precis. Och samma sak, alltså, kände jag med Bayonetta 2. Men du vet, nu när jag stoppar in spelet och sitter och spelar. Liksom, alltså, så, du ångrar inte? Nej, det är så självklart för mig. För att det här spelet är fan i mig så fruktansvärt bra. Alltså. Och har man inte en Wii U så är det här anledning nog till att köpa en, tycker jag. Nästan. Jag tycker det känns så klassiskt på något sätt. Jo, men alltså Bayonetta 2 är ju det här renodlade actionspelet. Alltså, i dagens era så mixar ju folk ofta väldigt mycket genrer och så här, va? Mm, jo, så är men, det ju. Men Bayonetta 2, trots att det har lite så här olika element, alltså man kan, weapon customization och så vidare, så är det ändå väldigt rent. Alltså det är ett rent actionspel. Mm. Och det har alla de här kvaliteterna som ett actionspel behöver. Alltså det...
alltså action från första sekund till sista. Det finns liksom inga dörperioder. Det blir aldrig långtråkigt heller, utan det fortsätter hela tiden att hålla dig intresserad. På grund av mycket variation och framåtdriv hela tiden. Precis, och sen så har vi liksom fienderna är helt fantastiska i designen. Jag menar, om du kollar här på designen på den här fienden till exempel. Alltså det är så mycket. Det är så mycket utav grejer, men det blir inte plottrat, utan allting kommer ändå ihop till en liksom skön design så att säga. Det funkar. Och det är ju en achievement om något, alltså att kunna klara av det. Helt klart. Har jag bara en snabb fråga som inte har med vårat framlägg av Goty här att göra. Har den en massa så här träffpunkter du måste ta i viss ordning eller? Nej, alltså det finns lite olika weak points på den. På de flesta fienderna så är alltid en weak point deras ansikte, och sen har ett ansikte på magen liksom. Som man då ska boxa i tur. Ja, det är därför den faller i bit. Men det är ju även alltså i huvudet till exempel och så, det fungerar också. Men oftast handlar det om att kunna läsa mönster, du vet, och kunna dodgea dem. Så varje gång man dodgear så kommer det en sån här witch time. Och det är också klassiskt egentligen. Om man kollar på precis, de här gamla 8-bitars spelen, så det handlar ju mycket om att lära sig timingen på bossar och så vidare. Ja, precis. Och kunna identifiera mönster och så vidare. Exakt. Och det är ju lite så här trial and error i det hela. Va? För att man märker ju till exempel att om han svingar armarna så här en, två gånger och jag dodgar, och sen så på andra gången försöker jag attackera bara, men jag blir slagen ändå, så märker man ju att här, då måste jag dodga en gång till kanske och så vidare. Det är inte lika oförlåtligt som spel under NES där man, jag testar det här och så dör man och så får man göra om hela spelet. Nej, precis. Eller åtminstone banan. Precis. Men i alla fall witch time där när man dodgar och sen så att det går lite slow-mo, det är ju nytt för nytt för serien, va? Det är nytt i Bayonetta 2. Och det fyller på den här magic metern som man har där uppe under livet. Ja, just det. Du ser de där lila också. Precis. Och när de är, jag tror de behöver inte vara fulla, utan man behöver ett visst antal, så kan man göra det som jag gjorde nu här, Umbra and Climax, som då alltså förstärker alla ens attacker, och man får längre räckvidd och man blir lite OP för en stund. Men nu får han ett annat attackmönster när han är på sluttampen. Ja, precis. Gäller med så här, Climax. Det är avslutningen här. Finish him off. Or them. På ett sätt känns det konstigt att de fick släppa det från Nintendo faktiskt. Oj. Ja just det, var flera där. Men inte nu längre. Precis. Nu är de hackade där. Men i alla fall alltså, jag kan tycka lite att förresten, för folk som är oroliga för spoilers, va? Det kommer ju visa, detta är hyfsat i början av spelet, va? Och det har ju typ varit ute ett år. Nej, det har varit ute i tre månader. Fan också. I alla fall. Det är ingenting avgörande, va? Det ställer frågor men inga svar, så att säga. Nej, men det är ju så. Så att folk behöver, kan vara lugna. Men i alla fall det du sa med Nintendo, jag tror att det är liksom, de såg sin chans lite här att kanske ta in någonting som tilltalar en mer mogen publik enbart, va? För det är publik de har gått miste om på senare tid. Ja, alltså man kan ju inte säga det med Wii, för att alla har en jävla Wii stående. Men Wii U har ju inte gått så bra. Va? Nu har det plockat upp rätt rejält. Men ändå, va? Så de... Så att det vi såg just nu, va, var en bana där man mer liksom flög.
och så. Så jag tänkte att vi tar en titt på en lite mer normal bana också. Hur stor variation tycker du att det är genom spelet så far, eller ja, liksom? Alltså det är ju genom hela spelet är det ju helt stor variation. Ja, det är helt fantastiskt alltså. Och känns alla banor lika så här genomtänkta? Ja, det gör de. Alltså kanske inte just i alltså bandesignen i sig, inte det som sticker ut, utan det är snarare fiendedesignen, va. Så man kan göra kombos in the loading screens. Lite coolt. Assassin's Creed-igt. På ett sätt. Ja, och sen så vad tycker du om mina såna här whips jag har satt på skorna? Ja, det är lite coolt. Ja. Ska vi kolla lite här på storyn? Ja, det får vi göra. Är det karaktärer från föregående spel med utöver Bayonetta? Han är med i föregående. Ja. Han är ny, den lilla kidden. Såg jag precis ordet tits. Det känns som att de försöker ha bra tempo även i cutscenes så att det inte blir så långa utdragna. Det är ju lite speciellt vad det här med att det står still. Att det är lite mer som en serietidning på ett sätt. Vad det kan man ju tycka vad man vill om. Alltså vissa tycker om det, vissa tycker mindre om det. Men du säger att de använder även här så här floating cutscenes liksom. Som bara ja, precis. Kör på. And the badass has appeared. Snyggt är nog att de blandar lite olika så stila, berättarstilar i en och samma scen, så att säga. Jo, precis. Nu så känns det lite mer som en så här sedvanlig bana. Eller? Assassin's Creed. Inte lika snyggt dock, men men alltså, om nu Assassin's Creed är liksom standard för hur en bana ska se ut. Nej, men alltså i mamma springer på tak. Ja, jo. Oj. Så här, varje gång man möter en ny fiende, så visas de i den här Angels Collection Book. Typ. Man möter ju även demoner här i detta spel. Det liksom. Känns ju också lite bekant från andra spel. Men det här är ingen sån stor svår som... Nej. Lite Sonic då. Ja. Ringarna. Eller precis. Jordnötsringarna. Jordnötsringar. Och efter varje strid eller så får man en grade också. Så man kan samla medalj och försöka göra det. Öppna. Ja. Schysst kick. That's how I open my fucking doors. Bryter av hela huset. Kista också. Purple Magic Lollipop. Precis, man samlar olika klubbor och det är typ som healing items eller mana items och så. Yes. Oj. Sådär. De leker ju jättemycket med kameravinklar och sånt hela tiden. Ja, alltså hur det ändras. För nu är det ju egentligen typ står ju du rakt ut i luften egentligen, eller? Ja, jag står ju på en vägg. Ja, precis. Det är ändå ett skönt flöde i kameran utan att det känns konstigt. Ja, precis. Man behöver liksom inte tänka på att det är upp och ner på. Men om du kollar vattnet och staden i bakgrunden så ser man ju att det är helt fucked up. Men hur tycker du att spelet ser ut? Alltså jag menar det här är ändå Wii U liksom. Det är ju mer begränsad än vad det PS4 är. Alltså det ser ju... Det ser helt okej ut. Jag tycker inte att det är fult någonstans. Verkligen inte. Nej. Men sen är det ju, jag menar du kan man går inte bort sig från att det inte är riktigt lika skarpt som... Ja, vad fan. Nej. Whatever. Alltså. Uncharted 4. Det ser jag ju inte. Nej, precis.
Men jag tycker att de gör fruktansvärt bra med de medlen de kan. Ja, precis. Det måste jag hålla med om. Stor jävel har. Jag menar, det är skiten och... som jag var inne och nosade lite på i början av den här videon. Att det känns på något sätt klassiskt Nintendo att lyckas få det att kännas. Alltså, även fast det är så här mer mogen stämning och våld, så jo, påminner precis, om alltså... gamla så här. Jag nämnde ett spel tidigare, Section Z. Jag vet, har du spelat det? Man flyger runt. Nej. Side-scroller, shoot-em-up typ. Men det är mycket så, alltså jag kan tänka mig det är väl som Life Force. Ja, Life Force och Gradius påminner om det. Fast man är liksom en robot-tjej tror jag, eller något sånt där. Ja, okej. Okay. Ja. Jag tycker det är, man får vibbar av de spelen i detta också. Mm. Jo, men alltså det är därför jag också gillar det här spelet så mycket. För att Bayonetta 2 är ren och skär spelglädje, tycker jag. Mm. Alltså det är så fruktansvärt roligt. Det är svårt att förklara utan att man själv sitter där. Jag tror att det är många som har spelat till exempel Devil May Cry. Kan jag tycka att det här är liknar Devil May Cry. Va? Och det gör det på det sättet att det är väldigt tight i stridssystemet och så vidare. Men Devil May Cry har ju så många dörrpunkter, tycker jag. Du vet, man springer runt, man vet inte var man ska, man tittar runt överallt, trycker på allting och så vidare. Det existerar ju inte i Bayonetta, utan Bayonetta är ju bara action. Ja, bakåt. Du trycks liksom bara framåt hela tiden. Ja, precis. Så. Vem var den där snubben som du frammanade? Det är min polare. Jaha, din lilla hund. Precis. Men det jag tycker det är intressant är ändå att man får känslan av gamla Nintendo-spel när liksom inte föregångaren inte ens var liksom Nintendo exklusiv, utan den kom ju faktiskt på Xbox 360 och PlayStation 3 också. Ja. Så jag vet inte ifall det har varit någon tanke eller ifall det bara har blivit så liksom när jag vet inte, alltså Platinum Games, de gör ju väldigt så här högintensiva spel. Jag menar, vad hette det första de släppte? Vanquish. Ja. Och sen det kändes ju mer som en snabb version av Gears of War, tyckte jag. Jo, men det var väl det som var lite tanken med det också. Mm. De hittade verkligen rätt först med Bayonetta, tycker jag. Jag tyckte Vanquish var bra också. Ja, visst var det. Och också. Ja. Men nu är ändå någonting här, ska vi säga. Ouch, the bad guy. Yes. Mannen med hullet i ansiktet. En unibrow, höll jag på att säga. Mm-hmm. Vet du det? Cyklop. Ja. Vet du det, va? Det heter hon. So you are going to her party. Quite the popular. Men sen, jag menar, grafiskt, alltså det känns ju så här klassisk. Vad ska man säga? Klassisk tv-spelsgrafik liksom. Jo, visst. De försöker inte efterlikna verkligheten, och då spelar liksom inte antalet jag menar pixlar så jävla stor roll. Nej, precis. Och de gör det ju stilrent liksom. Det är ingenting som bryter illusionen. Nej, exakt. Jag gillar också så här Bayonetta, mycket så här actionsekvenser som man kan, du vet. Ja. Alltså även i cutscene som är så överdramatiska, lite överspelad, men det liksom hör hemma, det funkar så jävla det bra. Det passar liksom. Ja, precis. Så jag antar att vi försöker springa och rädda kidden då. Så... Och det är ganska straightforward, du kan liksom inte ta några andra vägar. Så. Ja, där är ju lite så här sidospår och sånt som oftast leder till kistor eller... andra liksom så här bonusgrejer. Mm. Men ofta så är det ganska self-explanatory vad man ska göra. Mm. Och det bevisar ju också på smart design, va? Mm. Så. De där handskarna då på ryggen, vad är det för något? De stal jag utav han, den stora snubben som vi bet huvudet av innan. Ja, men kan du använda dem för något? Jag tänkte vi kan göra det, men jag vill inte göra på de här flygande grejerna, så jävla jobbiga. Dina boots-kedjor verkar bra till dem. Ja. Och Pure Platinum. Det måste ju vara bra om namnet i spelet nycklarna kommer upp. Här till vänster nu springer. Det här är en Gates of Hell. Det är där man kan köpa grejer. Ja, okej. Men... Han
är fan energisk den lille kidden också. Mm. Men hans spelkort verkar inte kunna göra så mycket mot den onde. Nej. Au. No, my corn grows. Och det var ju... sista minuten. Oj, jävla vad snabba nu. Mm. Det är lite jobbigt med såna personer, vill jag bara säga. Men det här kommer nog bli bra då. Få en liten bossfight här också. Ja. Riktigt. Ja, det var ju coolt. Så pistoler är inget bra på honom. Nej. Masked Lumen. Oj, oj, oj. Kör vi. Oop. Ja. Så kommer du kunna få se nu how intense it can get liksom. Mm-hmm. Och det vill vi ju se. Det är ändå en så straight up one versus one battle här nu. För jag tror vi pratar om det i Game of the Year. Ah, fan. Jag lyckas inte dodge hans attack. Hon måste ju jävla konstig... Shit. Getting my ass kicked. Måste du ha ner det blåa först innan du kan skada honom alls, eller? Ja, det är liksom ett eller två lag och jag kommer inte riktigt ihåg. Och det kan finnas en gul där under också. Oj, oj, oj. Nu händer någonting här också. Så. Oh, nej, hans lilla Pokémon kom ut. Hans pjodde. Tar vi vuven. Dog versus vänta, vad fan är det för något? En kyckling. Ja. Baka. Två hövdade kalkoner. Jävla. Oj. Nu märker man verkligen så här galet. Ni för nyss stod ni på ett torg och nu är det typ så helvetes jävla avgrund helt plötsligt. Så gillar jag att de slår sig bakgrunden också liksom. Mm. Ja, det är lite coolt. Ah, vill inte bli träffad av det där skitet. Amber and Climax och så nitar vi den jäveln. Nu får vi se dem. Ja, det är fan en gul. Ja, det finns gul. En ett dag till. Oj, oj, oj. Är det ofta så med bossarna? Ja, de har oftast ett par mätare. Så det blir såklart mer ju längre spelet går av dem. Mm. Men, det är ju bättre det än att de har liksom en mätare som täcker hela jävla skärmen. Ja, ja, precis. Men jag tänker på, finns det något du kan göra i en sån här fight för att återskapa liv? Ja, precis. Du, jag har ju mina lollipops. Ja, okej. Okay. Jag tog en precis för att... Jag såg det, därför jag nämnde det. Men du kan använda dem när som helst. Det finns inga begränsningar. Ja. Nej, det är bara begränsat på antalet jag har. Ju. Ja. Sådär. Nej, det går bra. No! Det var inte snällt. Tar jag hon här istället. Mm. Nu flyger vi. Det är ju väldigt... Jag menar, det är fortfarande en och samma fight fast det har hänt hur mycket som helst. Ja, precis. Och det har ändå inte gått så lång tid, va? Nej. Men som sagt, alltså, du vet jag... Jag tittade mycket när Joel spelade de här alltså flygande delarna. Ja. Jag tyckte att det såg så jävla rörigt ut. Mm. Men det är inte så rörigt. Alltså, det är någonting man måste spela så förstår man det där. Va? Utan det kommer väldigt naturligt. Ja. Det är så jävla bra designat. Så att,
liksom inga problem. Nu måste jag koncentrera mig så inte fan är det då? Counter, bitch. Men skulle han teoretiskt sett kunna ha ett lager till under det orangea nu, eller? Han skulle kunna ha det, men det har han inte. Nej. Skönt. Det gäller bara för nämna. Kanske vi hinner avliva honom innan den tiden rinner ut för oss. Ja, det hoppas jag verkligen att vi gör. Jag ska göra mitt bästa på att piska skiten av honom. Är fienden bra på att göra counters, eller? Ja, de kan ibland. Alltså det, men det känns inte så här. Just han här. Han här är väl inte... Vissa spel så gör de ju det lite broken genom att göra det så mekaniskt på AI att den alltid lyckas med alla counters. Ja, precis. Då blir det ju liksom inte roligt att spela. För det känns helt... Alltså här är det ju så högt tempo va, så att man måste ju mer reagera med reflexer snarare än att man kan läsa vad som händer. Va? Jo, precis. Och då är det också ganska stor skillnad på den här striden och den första striden vi såg med de där flygande drakarna. Ja, precis. Det är det. Och nu händer något igen. Oh, oj. Jag får bara hända nu. Cool. Dodge. Men jävla motherfucker. Fight night. Gillar ansiktet så bara böjer som bara i slag. Ja, hej. Han borde lite vara... kött så och skallen på honom. Shit. Nu måste han vara körd. Yes. Ja. Ja. Men Game of the Year då. Ja, Bayonetta 2 alltså. Game of the Year 2014. Go and fucking get it. Ja, och julafton var ju för ett par dagar sedan när du såg den här antar jag, men vi får önska alla ett gott nytt år. Gott nytt år på allihop. Vi ses 2015. Tack och hej. Hej.